Gud den nåderikes, den barmhärtiges namn. All lov och pris tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala, världarnas herre och skapare. I dessa tider då vi uppmärksammar profeten, fred vare över honom, profetens födelse, så låt oss då lära oss mer om profetens liv och hur han till en början byggde upp Medina och den staden som kom att bli muslimernas huvudstad därefter. Men innan det så börjar imamen med en historia om en kung som levde förr i tiden. En kung som var mån om att skydda sin stad och sitt rike. Så han byggde en hög, stabil mur som han trodde att ingen kunde passera. En mur som var så pass säker att ingen skulle kunna attackera dem igenom den. Men redan det första året så kom fienden igenom denna mur hela 3 gånger, lyckades de passera muren. Och hur kunde de göra det? För fienden var det väldigt enkelt. De kunde ta sig till vakterna, till soldaterna som skyddade muren och muta dem. Och på så sätt komma in genom stadens portar och orsaka skada. Kungen hade lagt sin tid och fokus på att bygga muren, men glömt att han måste bygga och fostra människorna som ska värna om muren. På samma sätt är många idag upptagna med att bygga nationer och bygga mäktiga civilisationer, men glömmer att de i slutändan består utav enstaka individer, utav olika människor som finns i dem. Och profeten fred vare över honom är vår förebild i detta. När han kom till Medina och började med att bygga upp staden där, så började han just med människorna, med följeslagarna. Det var de som skulle bära detta vidare och bära ansvaret. Han byggde inte murar runt staden, utan byggde individer och människor som tar ansvar för staden. Profeten fred vare över honom fostrade följeslagarna med en ansvarskänsla. En känsla till att ta ansvar för sig själva, sin familj och sin omgivning, sitt samhälle som de bodde i. Han lärde dem tidigt att de kommer stå till svars inför världarnas herre och skapare på domedagen. Och så länge någon av oss går runt med denna ansvarskänsla och denna förståelse, så kommer vi att befinna oss i trygghet och säkerhet. Går man runt och bär med sig tanken om att man på domedagen kommer stå till svars för varje handling man gör, oavsett om det är något gott eller någonting ont, så kommer vi att gå runt och bära vidare detta ansvar på ett föredömligt sätt. Profeten fred vare över honom fostrade också följeslagarna till att ha rena hjärtan. Följeslagarna kännetecknas inte alltid av att de var rika och mäktiga. Trots det lyckades de nå ut i världen och sprida islam i världen. De kännetecknades alltid däremot utav att ha rena hjärtan och uppriktighet i sina hjärtan. Och profeten fred vare över honom la just stor vikt vid detta, vid vårt inre tillstånd, vår spirituella relation till Allah subhanahu wa ta'ala, vår andliga relation till Allah subhanahu wa ta'ala, att den ska vara bra. Och profeten beordrade oss därefter att börja med den närmsta omkretsen, de som finns i vår omgivning, med familjen först, att ta hand om den, fostra den, trygga den, se till att de har sina basala behov täckta, mat, dryck, medicin och utbildning. Därefter göra samma sak, men för de som finns i resten utav samhället och sprida det vidare. Vi beordrades också att påbjuda det goda och förhindra det onda. Och imamen tar upp exemplet om att den första som straffas ifrån en stad som syndar, det är inte syndarna i staden, utan det är den rättfärdiga, goda människan som inte påminde dem, som inte varnade dem, som inte agerade och tog sitt ansvar. Det är den personen som straffas först, även om det vore en god person. Vårt ansvar gentemot samhället är att de ska känna en trygghet i muslimernas närvaro. Och inte bara det. När profeten fred vare över honom frågades, vem är det som är bäst? Så sa han inte vid det här tillfället, det är den som ber mest, eller fastar mest, eller donerar mest. Utan han sa, den bästa utav er är den som är bäst till människorna i sin omgivning. Den som är till nytta för andra människor i sin omgivning. Och muslimerna emellan, vi ska vara som varandras spegelbild. Ge råd till varandra, påminna varandra, stötta varandra och finnas där för varandra i det goda. Och så som vi är ansvariga för vår familj
Och ansvariga för de som finns runt omkring oss och samhället vi lever i, så är vi också ansvariga för att värna om det samhället och dess mångfald som finns i det. Om att ena människor och samla människor kring den gemensamma nämnaren som vi har i att alla vi bor och delar på Gud, på Allah subhanahu wa ta'alas planet. Och avslutningsvis så har vi våra syskon här från Täby-moskén. De samlar ihop pengar för att bygga, de har ett mosképrojekt i Täby. Imamen uppmuntrar oss alla till att ge av det vi har och stötta det bygget, inshallah. Så blir det en välgärning som följer med oss i det nästkommande livet, inshallah. Jag påminner också om att det finns utgångarna nere hos männen som är öppna åt det hållet. Så det går att gå ut ifrån det hållet där vi brukar gå ut under Eid-bönen. Det vill säga vänster sida i böneriktningen. Så finns utgångarna öppna, så de bygger där borta så det inte blir trångt. Så är det öppet där borta.